Då ska vi se här. Priset på en kamera var 1750 kronor. Priset höjdes först med 15 och sen sänktes med 20 Vad kostade kameran efter de båda prisändringarna? Jag börjar med att titta på vilken förändringsfaktor som först motsvarar en höjning med 15 och vilken förändringsfaktor motsvarar en sänkning med 20 Så jag tar 100 plus 15 lika med 115 är lika med 1,15. Så det där är förändringsfaktorn som motsvarar en höjning med 15 och en sänkning med 20 procent. Då får vi 100 minus 20 är lika med 80 som ger en förändringsfaktor som är 0,80. Och Den totala förändringsfaktorn får du om jag tar 1,15 multiplicerat med 0,80. Sådär, så får jag det här till 0,92. Och så tar jag priset multiplicerat med den totala förändringsfaktorn. Så 0,92 multiplicerat med 1750. Sådär, det blir 1610 kronor. Så svar. Då kostar eller kostade kameran 1610 kronor.